precis. Men gå inte för hårt in i K-svängarna utan få med farten nu. Höger plus 30. Och K vänster lång 30. Hornål höger. Hornål höger. 30. Öppen vinkel vänster 50. Öppen vinkel höger. Öppen vinkel höger. Svag vänster. K höger. K höger har där. 60. Medium vänster minus över krön, medium höger plus 30. Öppen vinkel vänster 50. Svag vänster 40, svag höger sten inne 60. Medium vänster minus 40. Medium vänster minus här 40, tvär vänster minus över krön. Medium höger 40, medium vänster över litet krön 60. Svag vänster minus lång 50. K höger plus som nyter genom viadukt. K höger plus här nyter genom viadukt. 60. K medium vänster minus. Svag höger minus. Medium, svag höger minus här. Medium vänster plus. Till medium höger minus. Där vänster plus. Medium höger minus. Där vänster plus direkt. Svag höger minus 50. Där vänster minus över krön. Till medium höger plus om nyper vinkel. Medium höger nyper vinkel. 80. Medium vänster 150. Medium vänster är 150. Vinkel höger i vägskäl 50. Medium vänster här genom bom 200. Full höger lång 100. Litet krön till medium höger plus 40. Stå på. Medium vänster plus lång 250. Svag höger minus nyper över lyft 150. Medium vänster plus upp 60. Medium vänster plus är upp 60. Svag vänster minus över krön dike ytter 100. Lång är dike ytter 100. Svag höger 120. Krön 150. Full vänster 80. Så håll i, håll i. Litet krön 80 och medium höger. 80 medium höger 100. Medium höger plus 250. Medium vänster minus där framme 50. Full vänster över krön till full höger 150. Svag vänster 120. Medium vänster över litet krön 60. Svag höger plus 60. Full vänster förbi mål genom bom 120. Fan, den bromsar stopp. Jävla skit. Ja, ja. Vi är här.